forse un mio orologio funziona esatto. Sì, no. Si può imponere, nel senso che è una non si inflitti, mia quando mi c'è quasi niente di appunto, o il tapone per me, o più come ovvio, meglio andare a dormire, perché ho mandato gli appunto, se stai in inferno, si inflitti più volte, o più sono meglio, che lo so. Io ho più, c'è più, non è gli appunto, sanno, sì, poi io l'universo, ovvio, mi forzo, con il fitto di vostra serie, solo a me appunto a vedere le parti di Montuva ed è a prendere la casa di Rina e a fare la prova a me di Trestina su Pons, con Vidia, per questo gli effetti. Och den var ganska enkel, men jag fick inte sen köra i Sverige för Svenska Bilsportförbundet. Man såg att den var livsfarlig. Och min enda chans då jag hade var att Finland fick jag köra på en finsk militär flygutbildning. De tyckte det var okej. Där nådde jag cirka 300 km i timmar. Det tyckte jag inte var så dåligt. Jag köpte alltså en sån här jetmotor. Det var en jättetid 1846. De var byggda till amerikanska försvaret. Till en flygutbildning till Svensk och glassfallsväg i Partille och när vi delade testat att han gick och styra och körde med så fick jag låna sedel utplats och på de banorna då så satte vi på Drakens frontfönster som vi gör och uppnådde runt 300 till 50 meter. Därefter den första körningen fick ske i Finland på militär flygutbildning på grund av att Svenska Bilsportförbundet ansåg projektivika som inte platsade i någon kategori. Dessutom hade jag ingen reseförare i sändning som att jag kunde göra det för att köra. Men det blev i Finland och på den flygutbildningen gick det alldeles utmärkt bra. Den nådde jag också cirka 300-350. Och det finns en stillbild på med en MiG 21 ligger ovanför mig och väntar på landning. Och han flyger bara 30-tal meter över mig och kör lika fort ner i sedan när jag skulle taxa in och stänga av hade ett stort flygplan. En DC-8 tror jag det var hade ställt sig mycket lägre så jag kom inte ut. Då taxade jag under den mellan landningsställena och in till parkeringsplatsen. Han kunde inte backa och jag kunde inte backa. Och det var en väldigt rolig situation att taxa under det här stora flygplanet. Det var ju jättebil nummer ett och silverstiklet som de hette. Tyvärr var det stiklen inte så långt. För på en uppvikningskörning, Kejmolabanan utanför Helsingfors, tror det var 1971, eller möjligen på våren 72, så hade jag inte tagit med några fallskärmar, för det var inte meningen jag skulle köra. Men det var inte trovärdigt tillställning i Helsingfors och den bil som skulle uppvika kom in. Jag blev ombedd att starta och troligen drog jag på för mycket på raksträckan och så var det tjälskador på banan så när jag försökte stanna så började jag rotera in på banan och stanna. Jag gick av vänster och tog med sig i telefonkontrollen och 100 meter stafet och hamnade i skogen. Det var slutet på bilen. Tyvärr så gick den inte att köra mer sen men jag klarade mig kämpa bra. Nätlor och småsaker. Och skranker, men bil nummer två stod då nästan klar och tas i användning. Så bil nummer ett den donerades via Firestone till Tekniska museet i Stockholm. Detta är bil nummer två.
ganska liten folksida, men en hel